Nu ska jag hålla koll på henne. Jag ställer dig där. Ställ dig där så då... Det är svårt att se när det är massa fönster. Mot rotan nästan. Nu skulle det gå bra. Jag tror att jag såg på honom och skulle vilja köpa honom. Det har ju gått bra för henne. Ja. Mamma, varför blev det rosa helt plötsligt? Mamma? Jag vet inte, jag fortsätter filma. Ja, men hela skärmen är rosa. Stäng av och stäng på. Men jag kan ju inte göra det nu. Fan vad dåligt. Är det fel på det här eller? Nu är det slut.